Ja, hej. Här sitter jag i mitt arbetsrum och skriver på en ny bok. Jag heter Mårten Melin och är författare bland annat till böckerna om Läskiga huset, Gravens gåta och Spöksomrar. Och jag tycker du ska vara med i biblioteken i Mölndals skrivtävling Jul i Mölndal. På molndal.se/lov och på bibliotekens hemsida så kan du läsa mer om tävlingen och dessutom få mina bästa skrivtips. Jag läser alla bidrag. Och kanske blir det just du som vinner. Och kanske blir just du författare när du blir stor. Och då kan jag gå i pension. Lycka till!